Ay, le flochen. Kyllä mä eli väsiänä. Ei jopa siupunia. Ja, on sen ne båtne kun ne klappaa. Ja? Och i helsiken. Här är bara så kommer jag kobla ut. Jag kan ta han då. Känner ni någon där bak? Om man har båten så går vi gärna kvar en gång. Där på den här ungdomarna. Åh, helsiken. Jag vågar så mycket att kobla i här. Där tog han upp Jöke. Såg i bräckte signalen.